Så är det. Välkomna. Nu har vi mamma här och pappa igen. Och vi ska köra. När jag var i USA första året så testade jag amerikansk godis. Och sen på någon Facebook-annons så fick jag fram oss här från Klippkungen. Där vi ska testa massor med nyheter ifrån olika godisföretag. Alltså nyheter inom godis 2018. Och så sitter vi helt mysigt här. Mamma, pappa. Och vi ska testa. Inte trångt. Oj, så negativ behöver det inte vara. Och förra gången så hade vi ingenting att skölja med. Men nu så har vi Loka Hallon. Prosit, må Guds goda ande vara med dig. Och sen så har vi någon monster. Brännvin. Där vi börjar med någonting mamma kommer älska. Eftersom att det är kokos i. Så kommer hon tycka det är helt fantastiskt. Nej, jag gillar inte kokos. Och det är någon Cloetta Sport Lunch Limited Edition med kokosmak. Tänkte jag att vi ska... Från... Cloetta. Cloetta. Vill du äta den pappa då? Ja. Luktar gott i alla fall. Mmm. Men den är lite hård. Är det kexig? Mm. Det är den där Sport Lunch. Den är lite... Det är Cloettas wannabe på typ kexchoklad. Jag brukar inte tycka om kokos, men den här tyckte jag var helt okej. Okay. Ja, det är till och med mamma. Sen kan tycka kokos är gott. Mm. Men jag tycker att den var helt okej, okay, så den får 4 av 5. 5 av 5. Den får 3 utav mig. Varför då? För att då är jag inte där för att det är kokos här. Men ändå tyckte den var rätt så okej okay, kokos. Mm. Cheers! Cool. Den luktar så konstigt som alla Loka gör. Han luktar som allt annat här i världen. Ja, men vet du, jag tycker Loka som skogshallon. Saken är att pappa har inget luktsinne. Då vill jag säga att det luktar som allt annat, det måste ha något luktsinne. Ja, men känner du att det luktar skogshallon? Nej, men det kan få honom 2. Jag har druckit värre Loka. Absolut. Nej, jag tyckte han var god. Han blev 4 för mig. Om den där var det kall skulle den vara mycket godare. Och som nästa grej så har vi mini tutti-frutti, veganska, naturella färger och naturella smaker med banan. Veganer? Den var tydligen vegansk. Ja. Det står ju där, vegan. Ska jag äta skalet om eller? Ja, men tänker på, det finns ju redan tutti-frutti, men det här ja, men nu är det veganska tutti-frutti. Och nu är det bara bananer. Bara. Ja, för de andra tutti-frutti brukar vara orange. Det är alla möjliga, men vi smakar och ser. Det är inte för kletigt och det är inte för hårt. Ja, men det smakar ju banan i alla fall. Ja, det gjorde det. Efter en lång, lång stund. Ja. Men jag vet inte om det är något jag bara, åh, jag ska köpa banangodis. Jag tror jag måste ha 2 till för att se om smaken var riktigt bra. Ja, eller... Jag är ledsen Fredrik, men... Jag sätter, 1, 2, 3. Jag sätter en 1 på det här, för jag tycker det var ganska smaklöst. Känner inte du banansmak? Jo, men jag tycker att det... Nej. Nej. Nej, men den kan få en 2,5, tycker jag. 3. Och här, när man var liten och yngre så köpte man ju alltid så här godis som såg ut som mat. Så att det här är någon som skulle se ut som en Big Burger. Men jag måste bara vi ska säga... bara säga det att det var inte han som köpte utan det var vi som köpte ett jobb. Och jag åt upp det då. När vi hade smakat de där banangodiset och vi skulle ta en liten klunk utan här Loka efteråt så var det en väldigt konstig bäst smak. Jo. Det var ingen direkt favoritkombo men... Det är ju såhär barngodis. Ja. Fredrik har varit på Big Mac & Company och köpt idag. Frågan är hur jag ska dela på den. Ja men jag vet hur man gör. Tuggar du på den så kommer inte mamma vilja. Om du hör reklamfilm. Köp en Loka så får du mycket god smak. Men det är lika icke-gott. Ja, 1. Ja, det här är bra 1. Ja. Ingen... Och nästa det är alla, vi har, jag antar att alla ätit mars, eller mars som man säger. Men nu är det som mini små gulliga bitar istället. Ja. De är inte veganska. Jag brukar bli lite törstig utav det här godiset. Dock så blir man ju lite besviken. Man vill ju ha typ en större bit. Så man vill ju bara ta mer och mer och mer som en viss annan här gör. Men... Han nämner inga namn så inga blir klämda. Men det får en 5 av 5. Ja, det får en 3 utav mig.
För jag tycker att den är så himla sötsipplig. Det här är, jag vet inte vad man säger. Det är... Fyllnad. Ja, jag blir jättetörstig av det. Nej. Det blir man ju fast, men jag kan få 4,5 för jag vill ha en stor, rejäl bit man kan tugga äta på. För det här var ett sådär småmjässigt. Och sen så man vill ha en stor bit. Ja. Det var inte med storlek kan du göra. Jo, size matters. I godis. Ja. För vi pratar om det. Så, och vi har polviso med smak av banan, mjölk och sol. Det är 3 sorter alltså. Och choklad står det, va? Ja, alltså mjölkchoklad. Ja. Banan och sol. Fast han tycker det var lika dålig banansmak som på den där. Fast den här banansmaken var ju godare. För att den var lite så här, den var lenare i smaken. Ja, det var bra. Polybanan, 3 fingrar och 5 möjliga. Polybanan, 4. Ja, jag tror jag ger det. Mamma. Polybanan. Ja, en 3. Bästa vi med den som jag antar ska vara solsmak. Det var skitgod. Polyapan, 5. Den ger jag en 5. Jo, men alltså, jo, den smakar, men... Jo. Det får vi fan bestämma det. Det kommer. Ja, men det kommer ju så här efterhand solapan. Det smakar. Ja, det kommer som en liten... Okej. Efterdöjning. Ja. Nej, den får 5. Och nu är det ju mjölkchoklad. Ja, den var skitbra. Den var också en 5. Polychoklad, 5. Polychoklad, 6. Man får inte ge 6. Polychoklad, 5. Ja, jag fick ju mamsen då. Polybanan, 5. Ja, så är jag. Pizza! Glutenfri! Inte online pizza idag. Som en pizza dagen efter man har tjupet som fan. Luktar den också? Jag tycker det smakar som bolschamp och luktar. Den här var god. Den här var bra, den var en 3. Men den hade en... Alltså först så smakade den ju typ schampo. Sen var den okej. Okay. Så kan vi testa den nya. Så jag tror jag höjde den till 3,5. Så jag tyckte det var... Har du satt betyg på pizzan? Nej, det har vi inte. Mamma har gjort den, men inte vi. 3,5. Jag höjde från 3 till 3,5. Jag tycker det var bättre. 3,5. Ja, men det blir nog bra tid. 3. Det här är en energy drink. Som får dig springa fort. Du ökar din koncentration. Det innehåller E-vitamin 3-6. Mindre socker. Och vattnet är filtrerat 3 gånger. Nej, jag har ju något annat. Det där andra den du har druckit upp än. Så nu fick vi bänk i min däck. Fokuseringen! Yes! Jag sätter en 1 på den. Nej, för det här var... Den... Köp icke denna. Den har ju väldigt platt smak. Alltså det var ju verkligen såhär... Jag blir fokuserad. Men den har ju en liten touch av apelsin. Jag har inte ätit apelsin en gång. Och här så har vi Candy People 88 Bites. Men på 88 då tänker man ju på glassen och den är ju kanongod. Om ni undrar varför han heter 88 så är det så att de gjorde 87 försök innan den 88 har varit bra. Good to know. Lagom. 2,5 får han. 2. Och nu till mammas andra favorit. Marabou med kokosmak. Hurra! Jag älskar att han har stoppat in det. Jag bara tog i mun så här, så tog jag ut den och det smakar kokos runt hela... Så du bara slickade på chokladen? Ja, det, runt hela chokladen. Så jag behöver inte tugga på. För jag kände att det smakar choklad direkt. Ja, men, eller kokos direkt. Men det luktar ju kokos. Alldeles för mycket i mitt smak. 5. 4,5. Det var lite mycket kokos, men det är fortfarande gott, men lite mycket. Och jag sätter ju netta, för jag är inte förtjust i kokos. Och det här var jättemycket kokosmat. Mars! Alltid lika god. Mm. Mm. 2 stycken. Ja, vi har en korv här. Det är ketchup och senap. Jag har en 3. 2,5.
Tre. Vad hemskt. Men allt godis har en sak gemensamt. De försvinner för snabbt i mun. Den luktar ju som Fredriks fötter. Nej. Men jag känner ingen lukt, så jag kan inte säga så. Vad jag var. Ja. Men den luktar som de här Nosco Pops eller vad de hette som gjorde mig. Quick. Zero. Nada. Ingenting. Noll. Jag mår faktiskt väldigt smaklös. Han känns nästan lite torr. Men det smakar, det är ju som puffarna gjorde. Men Arne, den här, för mig får den här bara en etta. 0,5. För jag tyckte han inte, han var torr. Äcklig. Och han smakar nästan ingenting. Men det smakar som puffarna, så det är lite nostalgi, men ändå. Ja. Jag säger fortfarande 0. No. Nada. Zero. Nothing. Null. Ja. Yes. Men 0,5 ger jag. Ja. Och då har vi Marabos kexchoklad. Den är ny. Så den är ny och med smak av nougat. Så den ska vi testa och se. Det kan inte bli något annat än god. Så frågan är kexchoklad godast eller Marabos kex med nougatsmak godast? Ja, men den här vanliga kexchokladen, det är också Marabo, va? Nej, det är korrekt. För den är jättegod. Nej, tyvärr Marabo. Den här tänker jag inte köpa. Jag är inne med från 4 till 3. Han var inte äcklig, men nu står jag att du ska vara nougatsmak. Ja, det var lite tunn smak av nougat. Jag tycker det smakar dåligt med choklad överhuvudtaget, men själva kexen var goda. Mm. Men... Ja, han får en 2. 2,5. Men om vi jämför den med vanlig kexchoklad, vilket tycker vi är godast? Vanlig kex. Vanlig kexchoklad. Vanlig. Och då så ska det vara Nesquik med maximal choklad. Och den andra var... Vanlig. Är det mörk choklad ljus choklad? Den förra hade ljus choklad här på botten. Och Nesquik. Den här har mörk choklad i botten och Nesquik. Så det är skillnaden. Typ. Ja. Jag tycker inte den här var bättre än den andra. Det är samma sak här. Men jag tycker de är torra. Och fruktansvärt... Nej, en etta. Fruktansvärt törstig blev man. Och vi har kommit till sista. Som är en ny läckerol med yoghurt och lime. Men jag får inte upp den! Du har ju mer naglar än jag har. Det kommer stor slägga fram lite bara... Vad jävlar den? Jag får inte heller upp den. Får du inte upp den? Är du inte färdig? Hallå? Ja, jag käkar inga blåtabletter. Och vad är det för något? Viagra. Ja, hur fan ska jag veta det? Men jag tycker den var god, men det kan jag köpa. Jag ger en trea. Den var god, den kommer jag köpa. En trea. Ja, men jag tänkte, den kan vara en femma. Men av allt vi har smakat, vad var er favorit? Och varför? Den här påsen. Med bananerna här någonstans. Den som var röd och brun var jättegod. Inte den gula med banan. Jag tror jag tyckte den här var godast. För att jag gillar ju kokos som sagt. Och jag tyvärr kommer inte jag få ha den ensam. För det finns ju mamma som älskar kokos också. Ja, vi får se åt henne. Fan är den där. Någonting annat ni vill säga? Äta! Alltså jag tror ju överlag alla de här som har kommit, jag tror att de kommer bara vara i år och sen kommer de... Den här kan nog fortsätta. Det kommer att dö. Försvinna. Jag tyckte, och det var väl kokos va? Nej. Jävla slasktratt ut. Om ni vill se mer videos med min mamma och pappa så kan de fixa det här, för jag tror att de verkar inte vara så kameraskygga av sig. Puss och kram, vi hörs. Spelar in? Ja. Men vad fan? Jag tänkte något.